Det gick jättebra. Ja, jättebra gick det. Egentligen. Men får jag? Vi hade ju planerat. Dammen. Darkface. The cold name. Darkface. Han och jag hade planerat den här starten jättelänge. Vilken dag det var sen. Vinden susade, fåglarna kvittrade och ekologisk mjölk kostade endast 10 kronor. Uppdrag till er. Och det här kan inte misslyckas med. Ja. Jo, förresten. Är det okej om min lillebror följer med? Ja, det är riktigt ung här. Ja, men kom ihåg. Måste vara maskerad. Menar han verkligen så här? Ja, han sa ju att vi skulle vara maskerade. Jag känner mig löjlig. Det här är allvarliga grejer. Skärp dig nu för fan, Leffe. Fuckface! Följ med nu, det var ju du som ville hänga med mig på jobbet. Men släpp mig då! Sluta! Men sluta då!
Om jag har den här lappen, vad har då dem? Lund, han mördar sig själv. Fan vad smart. Men då är det bäst att inte vi gör bort oss. För du blir en jävla liv. Ni två går in. Jag stannar här och vaktar bilen. Skruvmejsel! Skruvmejsel! Polygrip! Polygrip! Fil! Fil! Ja, men vad är det här för något? De hade bara gräddfil. Vad fan ska jag göra med den här? Men det är väl bara att gå in.